fan vad skönt! Fan vad gutt! Oh shit! Alltså ni fattar inte. Ni ser hur mycket coins jag har. Alltså jag verkligen, förlåt för allt jag sagt om er. Hur fan vad schyssta ni är, alltså. Oh my fucking god. Jag älskar er, seriöst. Jag tror aldrig att jag skulle säga det, men för fan vad jag älskar er. Som ni ser, jag har fått tillbaka mina coins. Jag har nästan 1 miljon coins. Alltså för fan vad nice. Jag är inte säker på om jag ska köpa tillbaka hela mitt lag. Jag kanske ska bygga något nytt, bör på vad ni vill. Men jag ska kolla hur mycket Messi går för jag skulle vilja ha Messi igen. Fy fan vad schysst alltså. Fuck you haters, fuck you hacker. Vad fan heter Josef eller vad fan, jag bryr mig inte jävla dugg alltså. Yes, fy fan vad skönt. Fy fan vad skönt. Alltså svenska EA-supporten, fy fan, såna jävla homies. Alltså så jävla nice. Äntligen, alltså jag tror fan aldrig att jag skulle få tillbaka mina coins. Det kändes så jävla kört. Men alltså, sen kom EA bara, fuck den jävla hacken, här är dina coins. Alltså, hur fan vad glad man kan bli alltså. Jag är inte säker på om jag borde köpa tillbaka mitt lag. Jag kanske borde köpa billiga spelare. Men Messi går för typ, alltså what the fuck, han går för typ ungefär 500k. När jag köpte honom gick jag för 800. Fan alltså, what the fuck. Jag ville bara visa att jag får tillbaka mina coins nu. Det är så jävla skönt alltså. Fy fan vad stolt jag är. Tack som fan till EA. De hjälpte mig verkligen. Jag trodde aldrig att de skulle vara så här schyssta. Jag tar tillbaka allt dåligt jag sagt om EA. Snälla alltså, fy fan vad skönt. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är i chock, seriöst. Jag tror att jag ska ha mina coins. Alltså, jag är så jävla stolt. Fy fan, jag är inte stolt, jag är liksom glad, jag vet inte vad jag ska säga. Säg gärna vad ni vill att jag ska bygga för lag, för nu har jag runt 800 000. Om ni vill att jag ska bygga det gamla laget, skriv det i kommentarerna. Om ni vill att jag ska bygga ett nytt lag, skriv det i kommentarerna. Skriv gärna vad ni vill att jag ska bygga för lag. Kolla hur mycket svårare det går för. Shit, 200k. Ja, det är typ lika mycket. Striker Bale eller Suarez, välj själva. Ni får gärna skriva hela laget som jag ska bygga. Jag hade ju Boateng, Ramos, Leno. Har vi kvar Leno? Vi borde ha det. Dijkmaier, Alonso, Iniesta och Modric. Ni får gärna skriva vad ni vill att jag ska ha för lag istället. Men fy fan vad skönt att jag fått tillbaka mina coins. Alltså EA, ni är gudar, på riktigt, ni är gudar. Jaja, men okej, jag måste avsluta videon nu. Det är så jävla skönt att kunna få tillbaka mina coins. Nu kan jag äntligen slappna av. Hur fan vad skönt. Men vi ses, ha det så jättebra nu allihopa. Jag älskar er. Hur fan, no homo liksom. Vi ses nästa video, ha det så jättebra nu allihopa. Hej då.